Hej och välkomna tillbaka till Mix. Idag är det en ny video. Och idag är det datum 8, tror jag till och med. Jag är 8 idag. Och klockan är så mycket som 14:29. Om man ska se om jag får någon fokus på det. Typ kanske. Och idag så ska jag till något Jakobs och vi ska fara lite så den bogna tid till bowling för att vår kameraman är i skolan och vi får ta över. Ta över. Han är inte med, heter det. Så jag och han idag lite mer ska som köra själv. Kanske det blir bäst. Nej, det blir inte bäst. Det var aldrig allt det som är bäst. Jag skojar lite. Men för att jag är fett tråkig varje dag så satt jag tänkt bara att vi kollar om vi ska få bowl. Så jag tänkte bara att varför skulle inte kunna vara svinkut att få bowl lite? Jag menar, jag är ju inte skillad på det. Men det är ju roligt och det är inte så tungt. Så vi ska få flera kompisar som får bowlar. Och säger om vem som vinner. Jag menar, kanske jag blir proffset. Eller kanske jag blir proffsig. Och vi har varit bort lite ett tag för jag har varit sjuk. Och vad heter det? Jakob för typ 2 veckor sedan. Tror jag. 3 veckor sedan. Ja, typ. Jag tror det är 3 veckor sedan. Så var han i Tammerfors på något sjukhusbesök. Han får berätta lite mer själv om mig. Och Jakob, nej Toffe, Kristoffer, vår kameraman, han var i Gran Canaria. Så det var ju lite den att han var bort i 2 veckor så jag var lite mycket och vänt så inte, vi inte hade riktigt något tid till film. Men idag så försöker jag få med extra skön vlogg och jag hoppas att ni ska tycka om mig. Och så ska jag komma med lite mer videor och vi har lite idéer, har vi nog på G säkert. Kanske komma plopp in då vi hinner. För det är ju som sagt jätteroligt att ni kollar på våra videor. Och kanske jag säger att nu syns snart, för snart får jag till Jacob. Vänta. Jag vet inte om man har shitu kameran lite. Det känns som att det skulle lite shitu. Alltså det känns... Shido. Men jag vet, kanske jag vet. Han är nog kanske inte. Ja, jag vet. Kanske är det. Naja. Saksamma. Jag har lite shit och bil på faktiskt. Så jag tänker att jag lite... Filma lite kort då, men jag ska nog i alla fall sputsa och snö för snö, ja. Och få till Jakobs och lite se vad han har till sig idag då, om dagen och om han har någonting som han vet och har till berätt. Så syns ut där. Nå ja, nu är vi Jakobs. Så jag har kört en lilla stund, det var lite slaskigt. Var faktiskt dålig över det, så nu är vi inne vid Jakobs. Ganska, så det är en basic, eller vad tror du Jakob? Ja, min lilla lya. Ja. Ska ta en kaffe här nu, vad heter det? Och beställ, vad ska vi göra? Ja, vi ska, vad heter det, fara och bowl idag. Så det här, vi måste ju, det här beställa en barn åt oss också. Annars kan vi ju inte fara tid och bowl. Det brukar vara ganska svårt att få banor på fridagar om inte man bokar i förväg. Har jag märkt. Ja. Så är väl det som är på gång. Ja, och så förstås, lite kaffe. Lite kaffe, och jag började spilla. Så, vart det lite ändrade planer. Två av dem som tänkte skulle komma med oss, så kom inte med oss idag. De kommer komma lite kanske senare. Lite hade planer, eller de hade lite ändrade planer för det. De har inte riktigt kommit i tid. Eller, naja. Saks som i alla fall var ändrade planer för dem. Så vi är jag och Anna där det kommer att komma nu. Istället jag och Jakob och en tjejkompis kommer med. Och vi vill lite bovlar. Och sen som vi har berättat förut att vi ska kanske laga lite tacos tortillas kanske ikväll. Och så gör lite som Jakobs
cookies. Ja, heimbaka. Baka, heimbaka. Nej, jag skämtar, Nå, ni ser ju hur värre det är ut. Det är ju inte så jättefint egentligen. Alltså jag tänker ju själv att, oj shit. Så det är en lite, det är en här slask, äcklig. Och det här skulle börja typ lika vår, men det känns inte riktigt vår. Det känns bara mer slask och dött. Så därför tycker jag, jag ska blicka ut ifrån Bobbe lite. Alltså jag vet inte varför jag kliar med hålet, jag har gjort det typ hela dagen typ, jag vet inte vad jag gör, men ja. Så tänkte jag att man bara, för att göra något roligt och dålig stämning, så den, eller dålig stämning, dålig väder heter det. Dålig väder, jo. Så får man göra något kul istället. Men vi ska dricka lite kaffe vi. Yeah. Så vi lägger lite så det är en timing. Eller vad ska vi säga? Time out. Time out kanske heter. Ja, kanske time out heter. Ja, hallå, hej. Ja, det här Andreas hade ju pratat om jag att jag hade varit i Tammerfors. Så jag kanske skulle berätta lite mer varför jag varit i Tammerfors. Det här, jag var tid på grund av att de skulle göra en massa undersökningar på mig. Framförallt då EEG som är elektromagnetisk natur. Alltså de ska kolla det här elektriska, vad som sker, alltså elektriska i huvudet kan man väl säga. Nå, hur som helst, så vad hade ju, och så hade jag som en tunn mössa på mig med elektroder på skallen en helan viku. Var instängd på det här ett rym, så jag fick inte liksom röra mig någonting utanför det lilla rymet. Jag hade kontroll över mig 24-7. Och det var inte något jättekul kan jag säga. Jag skulle inte föreslå att jag vill inte göra några fler gånger helst, men jag måste fara ännu, om en vecka typ så ska jag fara ett varv igen tid, och då ska jag vara 2 dygn och skulle göra typ samma typer av det här undersökning på mig igen. Men det var bara för 2 dagar, så tack gode gud för det, jag skulle torka en vecka till på det innan, för det var tungt, jättetungt. Jo, nej, men he måste ju göras, så ska de göra en lilla operation på mig som tar cirka en timme till det efter sommaren. Så att de här epilepsianfallen min förmodligen börjar avta lite mer, och så jag kanske får tillbaka kortet någon gång. Men just nu så är det nog ganska skitsamma, jag menar he som är så dyrt med bensin och att ha bil i allmänhet nu just, så jag bryr mig faktiskt inte så mycket att jag har kort. Ganska skönt bara att jag måste betala bilskatt eller någonting. Så det här. Jo då. Ja, men det var väl ungefär det som har skett för mig på sistone. Det är väl så mycket speciellt annars. Ja. Jo då. Så ja. Och nu ska vi boka in tid för klockan börjar ju rinna iväg. 17.00, det var ju lite tajt på, men nu hindrar vi upp till här nu. Det finns både bana 1 och 2. 17.00, klockan är ju nästan mye här. Om du kollar, nu har 15.00. Ja. Som är ju en timme tills det. Ja. Och 17.30 fanns jag. Ja, då var den upptagen, men då får vi bara en halvtimme. För då är den upptagen och beroende på, då kan vi bara vara en halvtimme på de D2. Så ja. Då måste vi ta antingen typ. Ja, men det var upptagen till det idag, så så här nästan att man måste. 2000 years later. Yes, no, ja, nu håller vi på att boka barn och jag. Vi har våra fokus. Ja. Så den, vi bokar vilken tid bokar vi? Ja, från 7 till 8 börjar vi. Om det skulle finnas sån efter kan man ju ta lite. Ja, men vi skulle säkert kanske laga några teck och tortillas för att. Ja, så tar en stund här så vi måste skåda. Och om vi far tillbaka till sån. Ja. Det var uppdatering i alla fall. För att jag menar. Så det är, nu har vi i alla fall bokat tid mellan 7-8. Och så sån ska vi se om vi får hem och kanske äta någonting med en salt. Något tortillas och tacos kanske vi taggar på hela, så om vi lagar något annat. Men det skulle nice med taco. Och ta lugn ner och varm ner, dricka kanske en cola. Eller en alkohol, man vet aldrig. Beroende på vad vi känner för. Så, hej upp till er. Vi syns snart. Ja, ja. Då nu ska vi fara och checka någonting här. Eller, inte jag ska inte checka, men det här. Vi, skulle du checka Andreas? Ja, nej, no.
Vi har en som varit lite... Han var inte kommit hjälpa honom, det är mycket vart. Jo, no, han kanske inte orkar äta allting, så tar vi och hjälper henne lite. Men vi märker att vi ska laga tacos ikväll då, eventuellt. Så då, så vi kör väl på det så, så då var den här tacos då. Det är björkis. Nej, vi ska ha mitt hjär. Ska du rulla ner rutan? Nej, vi ska hämta mat om det bruden. Ja, vi vloggar. Ja, exakt. Tjata vloggar. Det är Björkis. Vi ska ha bovel ikväll. Bovling? Klockan 9. Nej, 8. 7. Ska du med? Ska du komma med och bovel? Ja, vad kul. Jag har så mycket hushållsgrejer. Ja, för det är nog flera stycken som ska få. Ja, det är ju här. Det skulle ta en chans att jag skulle komma. Ja, ja, vi ser det. Jobba upp er till min nivå så tar ni big battle och sånt. Har du fått komma med oss nästa gång då? Nej, det var Björkis i alla fall. Ja, jag såg inte alls. Nej, jag vet. Jo. Det var Björkman om ni ville veta mix. Mix, exaktamento. Jo, det vore gott med det asiatiska, men man var nog så förbenat mätt då av en alldeles. Alltså, ja, som... Jag skojar att det är stora portioner. Ja, alltså, man var så förbaskat mätt då. Alltså, vi brukar som beställa det hem, alltså en portion nästan av det hem åt familjen. Det är som för en person egentligen. Men det är som, och vi klarar det bra som en som är. Jo, no, men det är ju en, vad det sa, vad är en och en klarar och en hade klarar liksom. Det är ju... Ja, jag menar, vi brukar ha en pass med en låg och det räcker till oss allihop. Yes. Kommer vi till Scandic Burger då? Och ta in som kommer här. Yes, så är det. Ta in och... Vi kommer tillbaka snart, så... Yes. Till snart. Yes. Jag köpte en trip. Oj, vet, gott i gott. Gott i gott. Han har köpt maten. Och vi har fått tillbaka in lite. För vi bokade tid lite senare. Så vi kommer ta lite lugnt och chill. Och snacka, prata lite tror jag. Ja. Alltså gud vad det... Oh, kliddot väder alltså. Hörrni, grabbar och tjejer. Se det här klotti. Äckel peckel. Ja, det är nog riktigt vatt i sina... Riktigt fräscht. Mm. Det känns som att man går på något, jag vet inte vad. Men ja, vi får in något. Så, och ja, vi ska som kanske spela nu Uno kanske ikväll. Ja, nu hinner vi ta en runda förrän vi far iväg. Ja. Uno! Men, jag bor ju jag och packar ju bil själv. Då kan vi bli själv inte var du bor. Ja, så här ser det väl ungefär ut där jag bor. Ganska... centralt. Min fina lilla balkong. Liten men naggande god. Så det här. Nå ja. Japp, så vi ska spela lite Uno kanske en stund faktiskt. Ja. Se hur vem som vinner. Men vem vill börja? Han är förberedd. Okej. Alltså jag minns nästan hur Uno gick i gången med. Ja, men man vill bara väl bli slut med korten här väl ändå. Ja. Är det inte så? Jag ser allt om man har ett kort kvar så kan man Uno. Ja, jo. Annars måste ta. I get it. Yes, jag förstår. Så hoppar vi över fossen. Mm-hmm. Bara för att... Nej, och så hoppar vi över Hanna. Hej. Och så vad gör vi så? Vi men då vänder vi då. Ja. A few moments later. Du ligger så kontikorte. Vad du säger? Vad du säger? Att jag har en typ storan feitan hög med vad heter en massa kort jag som inte är så kul. Ja. Det är vad jag har att säga. Okej. Okay. Tycker att Hanna lägger det lite på en tag, lite som så den på plats är jag då. Kanske, ja jag var satt lite på plats kanske. Ja. Blå sa du? Mm. Mm-hmm. Och vem vann? Jo. Jag vann. Så jag ser att chillar och kollar på att det spelar. Så det är
skulle kunna vara bra bakgrundsmusik i bakgrunden till jag vunnit. Men att man får utlägg för att bli ju copyrighta. Ja, eller vi får röd flagga video om vi precis. What the fuck? Ska jag komma bakom kanske? Jo, ja, vi ska börja få vi till. Nu har vi lite chilla, spela lite Uno. Jag vann 3 gånger rad. Ja, jävla bund lurkstyr alltså. Och jag ska sen ring åt Jonathan nu att vi startar. Så han vet då vad vi är på väg. Och så fick vi med Nadde Herman, så vi var nog ganska många inte hur som helst. Victor kommer med. Han är också med på Bovlas och vi tar min bil. Så jag ringer åt honom för att ta vidare, så ska jag försiktigt för film vidare till det bara. Hallå! Jo, jo, så vi far vidare nu då. Det här... Får se om man får några strikar. Det är länge sedan jag har fått några strikar. Så det här, det ska vara intressant att skåda om man får några. Klockan är ju... Jo då. Har du något att säga? Nej. Nej, just så. Nej. Yes. Jo, nej, men vi det här... Ska du på det imorgon? Vi tar och skådar. Vad sa du? Ska du på det imorgon? Hur det är när du... Jag tror vi syns där, så det här. Ja, vad fan, 35 år. Så vi är halvvägs nu till bowlinghallen och vi får se vem som vinner, för vi är 5 pojkar, 4 är vi, 4 pojkar mot varandra. Så vi får se vem som blir den vinnaren, men jag har inte bowlat på svin länge heller. Ja, jag bowlar för typ kanske för 3 veckor sedan faktiskt, tror jag bowlar. Så bowlar jag sist och jag... Inget så bra för mig, jag fick typ bara 1 strike totalt. Så jag måste kolla om jag får någon fler strike idag kanske. Idag kanske mittet kommer klacken i sparken, eller så går det skit eller så. Fast för jag vann ju på Uno, så kanske jag otur i bowling istället. Jag skulle helst önska att jag fighter. Så hoppas lycka med. Yes, exakt. Jo, nu har vi börjat på att spela jä. Vad tror du, vem tror du vinner då? Nu, jag skulle vilja vinna, men vi får ju se. Högt. Ja, jag skulle vilja vinna, men vet du det här... Vi måste nog skåda vem som vinner bara, här nu så bara. Håll dig kameran, så filmen ska jag. Jag ska få skåda det här. Film nu bara, filma med. Vad är vinnat då? Men ja, först, nu ska vi se en strike. Ja, ja. Ja, det var min, tror jag. Ja. Ta vad du vill. Oj, kom i strike. Strike, första strike. Let's go! Ja, Victor's tur. Nej, min tur. Är din tur? Jonathans tur. Nå ja, Jonathan. Lägger du skillsen och gör, eller? Det var en lite
svågorna in? Ja. Jag vill laga första striken, ja. Ja. Det är som på good start för mig här idag. Ja, jag märker det. Så, hittar du han? Jag har en bra start i alla fall. Och så ser man Viktor lägga nu. Han skulle som filma lite gärna. Ni får komma se lite allt möjligt. Så ser man Viktor lägga. Hej. Hej. Nära. Yes. Nära vi. Ja. Bra lagt det. Jag kan inte du. Ja, jag är min tur. Vad du säger, Jakob? Ja, det var bra. Det var bra att jag fick en spel åtminstone, det måste jag säga. Ja. Ja, det var bra. Ganska bra. Du ser lite sur ut på sen. Ja, men för att du får inte lagt det som striken. Nej, får du inte lagt. Nej, men vi du måste prova igen. Du måste prova igen. Vi ska se om Jonathan har tur. Ja. Oj! Alltså han får ju rakt, han får ju riktigt perfekt. Jo. Han får ganska grupp 6. Ja, varför räknar du inte på poäng till den? Han säger som han räknar ju som dubbelt på samma vet du. Han får mig poäng om hos Birno eller Strike. Ja. Yes. Aj. Viktor stöd. Så vi står på ängen nu just. Så det ser på ängen ut. Sån ser sin superfärg. Ja, alltså vi är i det. Du har 45 poäng, 39. Det är 4 av 39. Ja. Men alltså, nej, Eskavasadena. Jag kommer sån. Sån har man fel för. Då kommer hans poängen som är. Okej, nu får du ta över. Nu är det min tur. Yes. Så är på här sättet. Okej! Vad har rätt för dig? Vilken har du? Det är bio. Ja, jag vet inte. Jag fick inte ha, ja. Det är jag som vänster. Ja. Rackans! Nära! No, Andreas. Ja, nu är det där en Andreas. Så jag vet inte fan vad det är. Det är för att du inte går kloten. Jaha. Aj. Det var en skuld med spinnen lite på bak. Many minutes later. Jakob, ska du säga något då? Ja, nu jag är glad för att jag kom på första plats. Ja. Så att jag är happy. Och han det inte, vad säger du?
Men en bra vad heter det här andra plats? Ja, jag kom på en plats, men det är maskinhattarna kan jag säga. Han stannar hela tiden till jag. Ja, han bråkade med liksom Jonathan hela tiden. Alltså han var som bara hela tiden. Ja. Han kommer Viktor rätt skån. Viktor vill ta hem bowlingskolan. Ja. Hittar du rätt skån då? Och... Vet jag måste det. Och jag kom sist! Yes! Ja, nu har vi bordfärdigt. Sorry att det var en som vann. Nu får vi hem. Kanske lite, ta kanske en bärs. Eller så äter vi lite. Vi ska se om vi funderar i bilen. Men vi har inte så mycket batteri kvar. Så vi ska se lite. Vi filmar lite kort och se. Får ni se vad händer ikväll. Och så tror jag vi senare avslutar vi något där. Någonstans. Så får ni se lite ännu. Jag är lite kvar ännu. Så häng med ännu. Tack för oss idag. Och så syns vi nästa video. Hej då. Hej då.